Därför är det ganska mycket, inte enbart i Norden men i hela världen. Och för oss i det nordiska rådet har det betytt att vi har inte kunnat möta med varandra fysiskt för 1,5 år. Och det har blivit en stor underskott i vår sociala samverkan. Och dessutom måste vi ta lärdomar av hur vi har skött. Vi har skött lite olika i de nordiska länderna. Men det finns lärdomar för alla som vi måste ta nu i bruk.